Så det första gäller alltså att ställa in en frekvens på 1000 Hz på frekvensgeneratorn. Det ser ni inte nu i bild. Men däremot kan ni så småningom när jag justerar tidsinställningen här se här nere vår frekvens på 1000 Hz. Ni ser att vi har lite märkliga störningar här på våran sinuskurva. Det är ingenting som är helt ovant för er. Vi har sett sådana här störningar tidigare också. Vi kan få bort dem, men vi måste vara försiktigt genom att medelvärdsbilda eller använda smoothing-funktionen hos vårt oscilloskop. Låt oss se om den här smoothing-funktionen påverkar våra mätningar. Jag låter den vara påslagen nu under de här mätningarna. Vad mer måste vi se? Ingenting. Triggeringen hoppar ibland, men vi läser av en fasvinkel. Vi läser av två amplituder här. Och ja, om jag låter den här stå kvar på VP peak to peak på 2 volt, då måste vi halvera det här värdet. Men det klarar vi väl av. Så. Ja, 209 volt där. Det är alltså 1 volt, 1,1 volt in. Det här är återigen vårt högpassfilter. Nu med digitala oscilloskopet. Och vi har en frekvens på 1 kHz. Vi har en ingångssignal på 1 volt. Eller jag förlåt, jag skriver upp peak-to-peak-värden. Så 2 volt peak-to-peak. Vi har 1,96 volt ut. Och vi har 18, någonting. Fast jag vill avrunda det till bara en decimal och då ser vi plus 19 grader. Om vi nu gör exakt samma som tidigare så går vi till 500 Hz nu. Och oscilloskopet måste alltid kunna se minst 1,5 sinuskurvor. Inte för många, inte för få. Men så här är det bra. Vi har en frekvens på 500 Hz. Här uppe står det också 502, exakt som det står här. Ingångssignalamplituden som tidigare, den växer lite om jag går till lägre frekvenser. Så jag justerar efter lite, 2,04 igen. Så vid 500 Hz så har vi 2 volt och vi har en fasvinkel på 35 grader. Och vi har en utgångsspänning på 1,66 volt. 200 Hz. Ni ser, jag måste följa efter här, annars försvinner frekvensdisplayen där nere. Jag gick för långt. Här har vi 200 Hz. Jag sträcker ut kurvan. Triggeringen blir lite ostabilare, men tillräckligt bra för oss. Annars så kan vi också nöja oss med en single sweep här. Och vi märkligt nog ser att den gick genom noll åt fel håll. Men vi låter den vara så. Så vi har 2 volt, 200 Hz. Vi läser av 59,5, 57, 58, 59 grader. Och en amplitud på 1,04 volt. Och så går vi till 100 Hz. 100 Hz där uppe. 100 Hz här nere också. Vi ändrar känsligheten på vertikalled för den blåa kanalen som är vår utgångssignal. Vi har, jag justerar efter, 2 volt in och vi har 522 millivolt ut. Och vi läser av 74, någonting grader, hoppar ibland till 73, men 74 grader skriver jag ut här. Så går vi till 50 Hz, som sitter här någonstans. 50 Hz har vi där. Vi ändrar tidsbasen återigen.
51 Hz, kan jag göra bättre än så? Jag vet inte. Här har vi 50, 48, 49, tillräckligt bra. Vi har en ingångssignal på en amplitud på 2,02 volt peak to peak, alltså 1 volt amplitud. Utgångssignalen är 280 millivolt. Fasen är 81 grader. Och det var 50 Hz. Vi går till 20 Hz. Vi går till 20 Hz. Här har vi 20 Hz. Medan jag ändrar frekvensen så är det lite ostadigt. Det är fortfarande lite ostadigt i den här bilden. Vi ändrar amplituden på den blåa ratten. Vi kör en single sweep och ser vad vi får då. Och då har bilden frysts. Vi kan se fasvridningen, det är ungefär 90 grader, oscilloskopet ser 86 grader. Vi har in 2 volt och vi har ut 120 millivolt. Och det var vid 20 Hz. Vi fortsätter och går till 10 Hz. Har vi här. Bilden är stabilare igen. 2 volt in. 58 millivolt ut. Och så har vi en frekvens som sagt på. Men en fasvinkel här på 89, 88, 89, 88, 88, 89 grader. Låt mig skriva plus 88 grader. 10. Hertz. Kan vi på det här stereoskopet ställa in någonting som 5 Hz? Det hade varit omätbar i princip på det andra stereoskopet. Vi går till 5 Hz. 5 Hz. Vi ser att vi har väldigt fladdrig signal när det gäller triggring. Den triggar ibland positivt, ibland negativt. Vi går till hjälper inte att ha norm-triggering heller. Vi tar ett svep. Okej, den triggade negativt här. Det gör inget för oss. Vi har 5 Hz. Oscilloskopet ser att vår utgångssignal har 9 Hz. Men titta, har det verkligen det? Nej, det är ju samma frekvens. Så oscilloskopet blir irriterat av de här brusiga signalerna. Och då är det lite svårt att lita på oscilloskopets avläsning för amplitud också. Det vi gör är istället, vi försöker med ögat, inte med pennan, med ögat se, vad har vi för inställning? Vi har 50 millivolt per centimeter på den blåa kanalen. Och det är nog en tredjedel ruta som den kommer upp till, kanske en fjärdedel, låt oss säga en fjärdedel ruta. En fjärdedel av 50 är 12,5, så låt oss säga 13 millivolt. Hur ser det ut med fasvinkeln? Oscilloskopet ser 83 grader, men om vi tittar, här har vi toppen av den inkommande sinusvågen nästan exakt på den här linjen. Här har vi toppen på den inkommande sinusvågen exakt på den här linjen. Och då är det exakt där vår blåa går genom noll. Så mer 90 grader än så blir det inte. 90 grader, 2 volt in, 5 Hz. Nu går vi tillbaka till 1000 Hz och därifrån till höga frekvenser. Så jag anfriser displayen. Jag går till 1000 Hz. Vi ser ett pulserande bredband. Det är en effekt av vår smoothing. Och det är någonting som man måste passa sig för om man använder sig av det. För oscilloskopet kan faktiskt plätta ner, stryka över hela vår sinuskurva också. I den här inställningen. Det är inte 1000 Hz. Det var 500 Hz. Här har vi 1000 Hz.
Vi kan dubbelkolla vår mätpunkt. Vi kan justera amplituden först. Amplituden till 2 volt. Den inkommande amplituden 1,96 hade vi tidigare. 1,92 hade vi nu. 19 grader. 18, någonting grader var fasvinkeln som vi hade tidigare. Så vi är tillbaka där vi var. Och nu går vi till 2 kHz som vi har här. Sträcker ut. Och vi läser av 2 volt in, 2,07 volt in, 2,01 volt ut, 2 kHz. Ja, om jag försöker ställa in 2 volt exakt här, då ser vi 1,95 volt. Och vi ser en fasvinkel på 10 grader. 5 kHz. Två volt in, 2 volt ut, 4 grader fasvinkel. Tio kHz. 2 volt in, 2 volt ut, 2 grader. 20 kHz. 20 kHz. 19,22. Okej. 1 grad. 2 volt in, 2 volt ut. 50 kHz. 50 kHz. Ni ser att mätningen är avsevärt mycket snabbare med det digitala oscilloskopet. Vi har en halv grad, en grad, en halv grad. Kan vi verkligen lita på att det är överhuvudtaget någonting? Ja, det är nog 0 grader. 2 volt, 2 volt. 50 kHz. Och så hade vi som sista punkt i vår analoga mätning 100 kHz. Och så kollar vi här också vid 100 kHz. Och vid 100 kHz har vi 0 grader fasvinkel. Och vi har samma amplitud in som ut. 2 volt, 2 volt, 0 grader, 100 kHz. Och där har vi vår mätserie för det digitala oscilloskopet. För högpassfiltret.